อยู่กันแหละตัวแทนที่มีการเอาออกหรือว่าที่ยืนคุณสมัยหรือว่าที่ยืนคุณสมัยเราเห็นน้ำแม่เกิดขึ้นมาที่ตาวักกี้centimeter med vuxen då. Ja, precis. Ja. Vad är mest förmånligt att köra, tänkte jag? Det beror på var ni ska åka, hur mycket? Alltså inte jättemycket. Nej, inte mycket vi ska åka. Det är i så fall kupongen, i så fall som är det. Vad kostar det? 5 kronor styck kostar kupongerna där. Eller så. Ja, precis. Behöver vi några kuponger om vi ska åka i barnen? Ja, det behöver ni tyvärr. Ja, vi behöver det. För det blir 8 kuponger där vi så fall om vi ska åka där. Det blir 2 kuponger. Men då är det lite bara att köpa till Sverige och kolla om vi åker till Sverige. Ja, det är det. Så ett värsta köper där? Det gör vi då. Ja, vad bra. Det är 355 kronor. Kan man ta ut lite extra här eller det går inte här? Vad menar du? Kort? Nej, tyvärr inte. Vi ska kolla en av våra kuponger. Ja, just det. De finns också markerade på den här kartan. Med lite sådana blåa markeringar. Ja, det har han hämtat ut mot våran där. Det var på väg till tomten. Där ringer oss. Oj, ursäkta mig. Nej. Gott.
det min hand. Alla granar. Granar. Titta. Tomtehuset. Ja, när de mysat förut. Det brukar vara Colorado här på sommaren. Sommaren brukar vara Colorado här. Men nu på julen är det ju tomtehus.
ju den stora vispen. Kolla här, jobba. Nu åker de. Titta. Oj, vad högt de är. Kolla. Titta vad fint. Ser du? Nu ser du.
Mm. Ska jag åka iväg till Kina? Ja, det känner jag. Hej du. Här har vi Erik då. Hur du är. Och här är jag till. Här är jag. Oj, jag tittade bort. Så har vi inte. Här är jag. Det är så mysigt här. Med alla julljus, 5 miljoner julljus. Det verkar vara ännu mer julljus. Mm. Ska jag gå till julen också? Mm. Ja. Ja, det är tråkigt med det här med julen också. Mm. Ja, ni ser ju. Kolla här. Ja. Ja. Ni ser ju här, det står här. Hej. Här står det hej. Attraktionen Jukebox är stängd på grund av teknisk underhåll. Ja. Mm. Vi ser ju. Titta. Ja, det är locket som har ramlat där. Ni ser ju locket där. Ni ser, om jag zoomar in så. Ni ser ju locket där. Så. Det är ju sådana här trådar som hänger ner. Ja. Ja, ni ser ju. Ni ser ju. Den har ju stannat i luften. Ha. För det gjorde den igår också, sa Erik. Ja, han visade på sin YouTube-kanal. Ja. Ser du? Ja. Så den har fastnat i luften. Ja, ser jag. Ja, ser jag. Titta här, ni ser ju det här. Det är ju locket som har ramlat av, så den har stannat mitt i luften. Ja. Kolla! Ja, ni ser det. Ja, nu ska jag åka med mekanika här. Ja. Nu åker de ner igen. Och så går jag.
sommaren. Så vi leker. Ja, som ni ser så har ju de tagit bort drakbåtarna här nu. Och nu är drakbåtarna borta. Ni ser ju här. Ja. Så här är drakbåtarna borta. Mm. Och här är flygande fantarna borta. Det var ju, såg jag ju förra lördagen. Ja. Så. Titta, ni ser ju. Ja, hallå? Hallå? Hej, hej. Hej. Ja. Välkommen till medeltiden. Ja. Det är han som hade kabarékaos. Var det du som hade kabarékaos nu på Halloween? Vad sa du? Det är du som hade kabarékaos. Jajamän. Ja. Du kände igen mig även utan hår. Ja. Var det peruk du hade eller? Ja. Ja. Ja, ja. Ja. Men kommer ni tillbaka med kabarékaos nästa år till Halloween? Det tror jag nog. Mm. Det hoppas jag. Ja. Gillar du det? Ja. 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 Nu är det här på jul då. Nu är det medeltidsjul. Ja. Hej. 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 Vad gör du? Vad sa du? Vad gör du? Vad jag gör? Ja. Jag sitter och syr. Jag håller på med en klänning här. Jag har börjat med överdelen, livstycket. Så här. Då ska det bli snörning. Aha, snör. Här. Och det gör jag genom att ta en separat bit och sy hål i. Så syr jag fast den i själva livet. Då kan man snöra i klänningen. Så det sitter jag och gör. Sy för hand här. Väldigt mysigt. Lite kyligt. Ja. Så där är jag. Jag var en killa mitten av mig själv. Titta, där är jag. Kolla bilden. Där är jag. Men Thomas är ju inte med. Jo, det är jag. Kolla jag. Där är jag när jag var ensam där. Ha, jag satt ensam på mitten av den. Alla julgranar och julljus. Så är den. Så. Så. Mm. Så jag tog en julgran. Ja. Ljus. Ja. Så. Thank you.
jag jobbar i skift här i dag. Så jag har gått och lagt mig. Ser du? Ser du? Ja, men du ser. Pappa lyfter upp den här. Ja, de ser. Alla jag har sett. Det var han. Det ligger i sängen. Fyra våningar är det. Ser du hur många våningar är det? Fyra. Ska du räkna? Fyra våningar. Nej, jag ska bara somna den. Jag tror han har kommit klar sig. Kom igen, han är ju. Titta, tomt och skur. Kolla vakten i ljuset. Så vackert. Kolla. Titta vakten. Den är julgranen. Titta vad vackert va? Där har vi granen va? Vad vackert va? Titta. Titta vad vackert va? Titta vad vackert va? Titta vad fint. Inte som kan göra sig hemma. Ni ska vackert varje år inför. Varje jul. Ni är väldigt fint. Kolla. Titta. Kolla vackert. Där ser man till lyser. Man ser till lyser. Titta. Ja, det är där. Oj, kolla den. Titta. Kolla. Fan, vad fina. Vad fan. Det här är Det är vad vackert det är. Varje. Titta. Vad vackert det är med jul. Tänk vad vackert det är med jul. Titta. Kolla. Fint. Vi färdar för skidan. Kolla. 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 Kol
titta. Här har en buss och bullar. Ser du? Titta. Vackert. Titta. Massa godkaka. Sådana stora dammtuber. Det är olika små. Titta. Underbart. Vilken härlig julstämning man får här på Liseberg. Jul på Liseberg. Starkt. Ja, vi ser ju. Släder med ett paket. Som hänger som möjligt. Kolla. En tomboj. Oh,
står inför kommande julas ande, inte sant? Du ska visa mig skolorna av det som ännu inte hänt, men kommer att ske inom kort. Är det så, ande? Lev på! Lev på! Natten lider mot sitt slut och min tid är dyrbar, jag vet! Lev på, ande! Säg mig! Sagan slut. Ja, det är från de kanonerna. Det är skumkanonerna. Ja. Slut det var. Ja. Ja. Mm. Mm.
Nu ska jag hem då. Nu var det så bra. Hoppas ni gillar den här vloggen. Ja, då har jag den här skenade. Den är lite gulla. Nu ska jag åka hem. Ha det bra. Ja. Yeah. Very good.